2561 eller matematik 2a 2542. Den här grafen föreställer en exponentiell funktion. Vi har två punkter. Varför det? Därför att vi har bara två konstanter som vi ska ta hand om. Det är c och a. Men jag skulle benämna den här punkten. Vi har 0 och 2. Och den här punkten, vi har 2 och 1, 2, 3, 4 och 4. Vi behöver de bägge två. Okej, ska vi titta på dem nu då? Så har vi y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Vi kan använda 0 och 2 punkter. 0 och 2 punkt först. Så har vi 2 är lika med c multiplicerar med a upphöjt till 0. Och vi vet att a upphöjt till 0 är hela tiden 1. Så har vi den här blir 1, hela den där är 1, så har vi c är lika med 2. Är vi klart med det? Nästa. Y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x och vi behöver 2 och 4 den här gången. Så y är 4 är lika med, jag hoppas att ni ser, det är lite svårt att se, jag ska kanske kan ta en annan penna. 4 skriver jag där. C är 2 multiplicerar med a upphöjt till 2. Då har man dividerat med 2 först. Så har vi 2. Den här blir 1. Så har jag a upphöjt till 2. Tar man andra rutan ur till båda. Så har vi a är lika med. Och min miniräknare säger så här. Roten ur 2 är 1,41. Skriver vi det. 1,41. Så när man är klart med den så har vi C och A. Det är bara de som vi behöver leta efter. Så har vi Y är lika med C som är 2. Multiplicerar med A som är 1,41. Upphöjt till X. Det är vår funktion för den här grafen.